vet vad jag vill. Jag vet vad... Jo, jag sa att jag vill... Lugn nu. Jag tror att du tänker för mycket. Janne? Ja? Varför kan inte du dansa sådär? Det kan inte jag. Ja. Men att han dansar bättre än mig. Ja. Ja. Jag vet inte tro det. Förresten är väl hon som kan stegen, inte han. Jo, jag sa att men, jag vill... Jo, jag vill... Katty. Musik. Hon... Hela hennes personlighet, den liksom strålar. Vi måste tanka sen också. Ja, just det.